Jag har jobbat som konsult i 30 år, både med näringsliv och politiskt styrda organisationer, och både i Sverige och utomlands. Jag jobbar med ledarutveckling, ledningsgruppsutveckling, coachning, grupputveckling och gruppdynamik, värderingar, kulturfrågor. Jag gillar det komplexa med politiskt styrda organisationer, inte minst samspelet mellan politik och förvaltning. Och jag gillar verkligen när en ledningsgrupp lyckas ta sig an sitt uppdrag och fungera som ett team.